God förmiddag och välkommen till dag 4 av SPF-seniorernas folkhälsovecka 2004. Jag heter, precis som alla andra dagar, Veronica Schelin och jobbar i normala fall som marknadschef här på förbundet. Men den här veckan så håller jag i vår folkhälsovecka. Och det är ett väldigt roligt uppdrag tycker jag. Hittills så har den här veckan bjudit på 3 intressanta dagar. Vi har fått lyssna på ett samtal med Anna Kover, psykolog, om åldrandets villkor. Vi har också fått ta del av en föreläsning med Maria Nygren från Reumatikerförbundet som har pratat om reumatism och olika former av reumatism. Igår fick vi lyssna på Björn Klinge som pratade om munhälsan och dess betydelse för resten av kroppen och hur vi mår som helhet. Och alla de här föreläsningarna hittar du här på vår hemsida så du kan titta på dem i efterhand om du inte hade möjlighet att titta på dem när de sändes. Och där hittar du även föreläsningar från tidigare år. Vi har ju kört den här folkhälsoveckan nu sedan 2021. Det var första året vi körde den och då var det ju pandemi som ni kanske minns och då var det lite speciellt. Men de flesta föreläsningar som vi har haft under de här åren ligger på vår hemsida så ni kan absolut titta på de tidigare föreläsningarna. De är lika aktuella nu som då. Idag så ska ni få ta ett del av ett gympapass tillsammans med Sofia Åhman som jag tror att de flesta av er känner väl vid det här laget. Hon blev ju Sofia med hela svenska folket i och med pandemin som bröt ut när hon började med sin gympa med Sofia som hon körde hemifrån. Det gympapass som vi ska få ta del av och vara med på idag, det spelade vi faktiskt in 2021 när vi körde Folkhälsoveckan första gången. Så att i det inledande pratet mellan mig och Sofia så kommer det vara en del små hänvisningar till just pandemisituationen. Men det beror på att det är inspelat när det just var pandemi. Och det har man ju nästan glömt vid det här laget. Men passet är precis lika bra då, nu som då. Så upp från soffan eller stolen eller fåtöljen och sträck på dig så kör vi igång. Ska jag bara dela här. Så där, då kör vi. Men Sofia, på klassiskt idrottsmaner, jag måste ju fråga, hur känns det? Hur känns det att ha gjort så här stor skillnad för så många människor under ett år? Ja, men jag är ju så glad och tacksam att så många har gympat med mig. Jag visste ju inte från början om ni bara skulle sitta i soffan och titta eller om det verkligen någon som skulle följa med. Så därför har det varit så roligt att folk har hängt med och gympat och man har tipsat varandra, för det har ju inte varit någon reklam om det här, men det har spritt sig ändå och man har liksom delat med sig och vi har gympat tillsammans fast på olika håll. Så jag är ju så glad och tacksam för all respons och att alla som har hängt med alltså. Ja, men vad roligt. Du blev ju nyligen framröstad av svenska folket som årets eldsjäl inom kategorin hälsa. Vad betyder det för dig? Ja, men det är ju jätteroligt när det kan bli liksom någonting, att det är inte en elitidrottsman eller någonting sånt som får ett elitidrottspris, utan ett pris som är liksom för folket, att alla har gympat, att vi har hjälpts åt och att vi har haft roligt och fått en hälsoeffekt även under de här svåra omständigheterna. Så det är ju jättefint att ha fått det priset och tack alla som har röstat. Ja, vi blev väldigt glada här på förbundet, för vi känner ju lite att du är ju också vår Sofia, för du har också varit med på vår medlemstidning Seniorens hälsoresa tidigare och är väl planerad att delta även framöver vad jag har förstått. Absolut, och träningsresor, sådana hälsoresor är så fantastiskt roligt att åka på. Man får ju liksom träffa nytt folk, man får umgås, man får träna ihop, man får skratta ihop, man får äta god mat och man får sola och bada. Alltså, ja, jag rekommenderar verkligen att åka på de här resorna. Vi brukar ha så roligt. Det måste vara härligt att kunna umgås under en sån lång tid där man hinner liksom slutföra ett samtal. Ja, absolut. Och det blir ju så mycket spontana samtal vid middagsbordet eller när man går en promenad eller
så där en till och från träningspass och bara när man ligger och hänger i solstolen liksom. Mm. Men du, jag har ju förstått att du är ju inte bara utbildad personlig tränare utan speciellt inriktad då som personlig tränare för seniorer. Vad innebär det? Ja, men det innebär att man, ja, men jag har lärt mig lite extra vad som är extra viktigt för seniorer, så bland annat det här med styrketräningen och balansen och hur man kan tänka lite mer för att det ska passa fler personer. För att ganska ofta när vi kör kanske pass på vanliga gym så kanske man tar för givet att alla kan ta sig ner och upp på golvet till exempel. Så där har jag väl försökt tänka till lite extra då, att man kanske har en stol så då kan man liksom inte behöva ta sig ner och upp men ändå få jättefin träning. Mm. Ja, men det är ju viktigt att man hittar träningsmöjligheter och övningar som de flesta kan vara med på. Mm. Och så får man ju alltid anpassa efter sig själv, för vi har ju alla, ju äldre vi blir desto mer skavanker har vi, och även om man inte kan göra allting precis som jag gör så kan man göra något, är det bättre än att man gör inget. Mm. Vet du, det är faktiskt någonting som nästan alla föreläsare har sagt, att göra något är bättre än inget. Så det verkar vara ett litet mantra ni har, ni som är jobbar inom den här med hälsa på olika sätt. Ja, men vi ser ganska ofta att folk säger så här, nej men jag har ont i axeln så jag kan inte göra något. Jag måste vänta tills det går över. Och när det går över, ja men då är det ju något annat, eller också går det inte över. Så det är bättre att köra igång med träningen även om du inte kan röra den armen. Ja, men du kan göra andra saker. Och då får du ju hälsoeffekt ändå. Precis. Kloka ord. Men du, nu ska du få sätta lite fart på oss och leda oss i ett träningspass här hemifrån dig. Så det här ska bli jättespännande. Så ja, vad ska jag säga, skärmen är din. Yes, härligt. Ja, men då så, välkommen hem till mig, till mitt vardagsrum här. Man behöver i vanlig ordning en stol i närheten. Det kan vara bra att ha lite balanshjälp. Eller om man inte vill ner och upp på golvet. Och kanske någonting mjukt att ligga på. Och jag gissar att många av er har testat hemmagympan, så ni vet ungefär. Så jag har valt ut lite bra övningar. Det blir mycket styrka naturligtvis. Men också någon liten kondisövning på slutet. Och så kommer vi avsluta med någon liten rörlighet. Så det blir en liten specialmix just för er idag. Men som vanligt, uppvärmning först. Nu backar jag bak så nu får ni se mig. Får vi se om jag syns här. Jag tror det. Börja bara med att pendla med armarna. Svinga dem från sida till sida. Se nu till att du har lite plats omkring dig så du inte slår ner någonting här. Och om det känns okej, då gör du en liten nigning varje gång armarna kommer ner i bottenläget. Och man kan göra den här övningen liten. Eller du kan göra den jättestor. Och det är en jätteskön övning både för att få rotationen i ryggen och axlarna blir uppvärmda. Vi tar några till bara innan vi ska svinga iväg åt ett annat håll. Så där känner ni att ni börjar få lite värme kanske. Ja, då tar vi och ställer oss lite bredare isär och så nu svingar vi armarna från sida till sida. Börja lite försiktigt bara och känn efter att det känns okej. Mjukt och försiktigt. Och om du vill, lite mer fart och lite större rotation varje gång. Kanske att armarna åker lite längre ut från kroppen. Och här, jättebra uppvärmning för ryggraden, rörlighet. Går det lättare att backa med bilen sen eller någonting? Yes! Och så ska vi få lite mer värme genom att ge oss själv en kick i rumpan. Så vi lyfter upp hälen. Och känner man att det här är lite vingligt när man ska göra det, ja men då tar man sin stol och så kan man sätta händerna på den och så kickar man i rumpan. Och nu är det säkert några av er som säger, gud vad fort du kör Sofia, men du väljer alltid ditt tempo. Så du kan göra långsamt eller lite snabbare. Men kan du göra lite snabbare så gör det, för då får du upp lite mer värme. Ja, och om jag vill så kan jag då ta med armarna också. Så vi tar några till bara. Sådär. Och så avslutar vi uppvärmningen med en av mina absoluta favoritövningar. Den har ni säkert gjort många av er. En maja. När man gör som ett stavtag. Tänk att du har stavar och så stakar du iväg på skidorna där. Och stakar iväg. Och om du vill så kan du göra övningen större. Och lyfta upp armarna lite högre. Och niga lite mer. Ja, swisha iväg. Jag kan säga att det är kallt i Umeå idag. Det är bara 9 grader. Så det är nästan vinter. Så skidåkningen blir toppen. Någon till också.
Sådär. Då så. Då tänkte jag att vi skulle börja med den första övningen. Och nu kommer vi jobba 40 sekunder. Sen vilar vi 15. Och så jobbar vi 40 sekunder igen. Så du får alltså två chanser på varje övning. Och första övningen. Balans. Styrka för ben och rumpa. Så här gör du. Leta rätt på en stol eller om du har ett bord eller någonting. Håll i om du behöver. Ställ dig på ett ben. Böjer så djupt du kan. Och så snabbt upp. Så lite långsammare ner och snabbt upp. Känner du att det ändå är för vingligt fast du har stolen, då kan du ha tån i när du jobbar. Ja. Ska vi testa? Klart vi ska. 40 sekunder. Där har vi pipet som betyder. Så kom ihåg vilket ben du har upp nu då. Ner och tryck upp. Och känner du att det här går ju jättebra. Jag har jättebra balans. Men då är det fritt fram och släppa. Och se. Men se till att du står på hela foten. Oh, vart det lite vingligt. Och det är helt okej. Eller dutta i tån om du vill. Och ju djupare ner du går, desto mer kommer det kännas i ben. Och rumpa också. Ah, känner ni? Det biter ganska bra här. Så 40 sekunder hinner vi jobba ganska mycket på. Vila, skaka loss. Ja, vad tror ni att det är nu? Jo, andra benet. Naturligtvis flyttar jag stolen här lite grann. Letar rätt på andra benet. Ställer mig. Gör mig redo. Och så böjer jag och trycker upp. Och böjer och trycker upp. Hela foten i. Och jag kan göra den liten. Och jag kan göra den stor. Och du väljer helt själv vad som passar dig. Ja. Ner. Och tryck ifrån. Och gärna vara lite snabb upp så vi får träna de snabba muskelfibrerna också. Någon till också. Ah. Ungefär 10 sekunder till. Det orkar vi. Ah. Och nu bränner det fint. Yes. Bra. Vi har någon till också. Mm. Ah, bra. Skaka loss. Snyggt. Så. Bra. Då har vi gjort en av de allra viktigaste, nämligen ben, rumpa och lite balans. Nu ska vi träna på att bli spänstiga. Så att nu kommer vi trycka ifrån och jobba med vaderna ordentligt. Och så här gör du. Det står så att du ser mina fötter här. Jag går framåt men jag trycker ifrån med tån. Så ser ni att jag går upp på tå och sen trycker fram. Så upp på tå och trycker. Upp på tå. Yes. Så jag trycker mig framåt på varje steg så jag får träna mina vader. Vi kör. Så tryck ifrån. Jag trycker ifrån. Så det behöver inte gå så fort. Men du trycker ifrån varje gång. Ja, nu håller jag på att simma ur bild här. Ja. Tryck ifrån. Känn att du hinner ta i dina vadmuskler. Du kommer upp på tå på ena foten. Det blir lite balans här också samtidigt. Så det får vi på köpet. Ja. Så där. En omgång till hinner vi upp på tå ordentligt. Upp på tå. Det ska gå lite trögt och trycka ifrån. Där. Mycket bra. Skaka loss lite grann. Ja, och det är ju så bra att få träna upp spänsten och frånskjutet där som inte liksom snubbla på mattorna och sånt där man har hemma. Utan vi får en spänst igång. Men vi gör det en gång till. 3, 2, 1 och så kör vi då. Tryck ifrån. Tryck. Ifrån. Ja. Bra. Så, inte lågt här nere utan tryck som du står på ett ben och trycker ifrån. Bra. Vandra omkring lite grann. Ni som inte har en kamera och behöver oroa er för, ni kan ju vandra omkring i hela vardagsrummet där. Ända tills jag hojtar på er. Ja. Trycker ifrån. Hela tiden jobba aktivt vadmuskeln. Och kämpa och jag går upp på tå. Jag kör barfota men du väljer. Lite till. Så. Jättebra. Så nu är vi igång. Och nu blir det en övning som är superbra för hållningen. Och den går till så här att jag sticker armarna rakt ut. Så. Och så skickar jag ena handen upp. Och den andra handen ner. Och så byter jag plats helt enkelt. Här. Yes.
Och här gäller det då att inte runda, utan att räta på mig och stå med stolt hållning. Och jag tar tummen så långt bak jag kan varje gång vi tar och testar. Så, där och där. Den ser inte så mycket ut, men den brukar kännas. Så, kolla lite grann. Har du ungefär 90 grader i armbågen? Det är lätt hänt att man kommer liksom för nära, så flytta ut den lite grann. Och så vrider du, vrider. Och tänk dig alltså att tummen kommer långt bak. Och sen är det lillfingret som kommer långt bak. Så du får den här rotationen. Så det är både styrka samtidigt som det är lite rörlighet. Och väldigt bra för skuldrorna. Sida till sida. Sista 5 sekunderna. Boom. Boom. Kanske blir man också lite trött i armarna när man gör. Skaka loss lite grann. Du har en gång till. Så armarna ska ut. Och kom nu ihåg alltså. Vrid upp ordentligt så du inte stannar där. Utan gå så långt du kan. Och även i nedre läget. Gå så långt du kan. Ja, skaka loss lite. Armar upp. Och så kör vi. Där. Och om du känner att det här funkar bra, då kan du prova att vrida med huvudet också. Och om du funderar åt vilket håll du ska vrida huvudet, då kan du titta här. Går det att vinka till sig själv här? Ja. Och här. Ja. Så du ska kunna vinka där på till dig själv. Ja. Från sidan till sidan. Och det är alltid bra för balansen. Med att vi roterar huvudet och också att vi får lite rörlighet i nacken. Så får vi det liksom på köpet. Yes! Ja, jag tror att det kommer att pipa alldeles strax. Och då ska vi sedan köra lite armhävning. Ja. Vi kommer visa 2 varianter på armhävningar. Och ja, jag vet, många av er hatar armhävningar. Men de här är riktigt bra, för här får vi också träna på att ta emot oss. Så om vi skulle landa, om vi skulle ramla, så kan vi liksom ta emot oss och skjuta oss. Det är vi lite träna på, och lite grann hur vi tar emot. Och man kan tänka på att inte hålla ihop fingrarna, utan spreta med fingrarna när man landar. 2 varianter. Ena kommer på stolen, den andra kommer på golvet. Och efter den här så kommer en övning till på golvet. Så om du funderar om jag hinner ner, ja, du hinner. Ja. Den som är på stolen går till så här. Att jag ställer stolen där. Och sen låtsas jag nästan att jag ramlar. Så att jag ramlar ner. Och så trycker jag mig upp. Så jag armarna fram. Och så ramlar ner. Och trycker mig upp. Och här kan jag välja själv. Står jag närmare så är det mindre jobbigt. Står jag lite längre bort. Ja, då får jag falla lite mer och då blir det tyngre. Och vill du göra den tuffa varianten. Då kommer du ner på golvet. Och så gäller det då att falla framåt och ta emot sig. Och samma sak här. Här kan du prova händerna lite närmare. Och trycka dig upp. Där. Eller lite tuffare längre bort. Ja. Är du redo? Perfekt. Vi kör. Antingen på golvet eller på stolen. Armarna fram. Spreta med fingrarna. Och så faller du fram. Och tryck dig upp igen. Och fram. Och gör du ont i dina handleder, fall lite försiktigare, helt enkelt. Men kan du? Ja. Då är det bara att falla långt fram. Och du kan göra den supertuff om du vill och då faller du riktigt långt fram. Och då är det lite spännande att se om man tar sig upp. Så både bröstmuskeln och armens baksida får vara med. Och stolen funkar ju likadant egentligen. Tjup! Och upp. Ja! Bra! En till. Ja, hur kändes den där? Nu kan du byta variant om du vill. Eller så kör du samma igen. Så fall och tryck dig upp. Och se om du kan vara lite mer explosiv den här gången. Och trycka dig upp lite mer. Ja, då kör vi då. Jag faller och exploderar upp. Och faller och trycker upp. Och ni kan ju förstå där hemma. Om vi lyckas träna upp det här riktigt bra, hur vi kommer flyga upp om vi råkar ramla. Vi bara tar emot oss och trycker oss upp igen. Vill du utmana mer längre bort eller händerna längre fram om du är nere på marken och jobbar? Ja, fortsätt kör. Du har 10 sekunder kvar. Faller och trycker upp. Den var jobbig. Igen. Och faller. Ja, och trycker upp. Bra, en till. Jättebra. Snyggt.
Har du något vatten i närheten så är det ett bra läge nu. Annars du hinner kanske springa, dricka lite vatten innan vi kör de sista övningarna. Mm. Ni som är nere på golvet, ni kan fortsätta ligga kvar på golvet. Nu kommer två tuffa magövningar. Antingen gör du den på stolen eller på golvet. Ja, då ska vi se. Här har jag stolvarianten. Du sätter dig på stolen ganska långt ut. Och sen tänker jag att jag ska ut och springa här. Så jag ska ut och springa. Så ser ni att jag hälar mig så lyfter jag en fot i taget. Vill jag så kan jag till och med släppa här. Är den för tung, lyft ena och sen andra. Ja, hur gör man på golvet då? Jo, så här. Du ligger ner på rygg. Du pressar svanken nära golvet. Upp med hälarna och så en i taget. Så springer vi här och doppar. Ganska nära rumpan. Japp, redo? Vi kör. Så. Där. Och så ligger. Och vill du prova den här men du tycker att det är svårt att ta sig ner på golvet så kan man ju också ligga på soffan om man har en soffa i närheten. Det går jättebra. Eller på stolen, vilket du än väljer så kommer det kännas ordentligt i magmusklerna. Så det går ju jättebra här också att jobba. Bam, bam. Och lyfta upp. Känner ni? Luta bak, sitt långt fram på stolen. Kämpa. Både mage och höftböjare. Oh, riktigt tungt. Ja, 3 sekunder blir nästan inget. Känner ni magen? Ja, det är klart vi gjorde. Så, om du ligger ner, pressa ner svanken hårt mot golvet samtidigt som du jobbar. Och stolen du väljer, antingen lyft ett ben i taget eller springer på. Oh, nu börjar vi. Jag ligger ner. Du gör den variant som passar dig. Och så doppa ner en häl i taget. Här. Pressa ner svanken. Hälarna ganska nära rumpan. Vill du ha tyngre, sätt dem lite längre bort. Där. Hela tiden. Japp. Ungefär 15 sekunder kvar. Hur går det ni som kör på stol? Jag hänger med er in i mål. 10 sekunder nu då. Antingen en i taget. Där. Eller luta bak och mata upp. Och då blir det en jättetung övning faktiskt. Åh! Bra! Hörrni, jag tänkte att vi skulle köra en övning nu. För att få lite kondition. Och efter den här övningen, då är det en rörlighetsövning. Sen är vi klara. Så nu vet ni att ni orkar. Att ni vågar ta i lite grann på den här. Få lite extra puls. Och jag tänker att vi ska sjunga lite grann tillsammans. Så nu får vi sjunga upp oss. För nu blir det huvudet, axlar, knä och tå. Den kommer ni ihåg va? Men vi kör bara första, liksom, första meningen. Så här går det till. Huvud, axlar, knä och tå, knä och tå. Och så börjar jag om. Huvud, axlar, knä och tå, knä och tå. Och så kör man så fort man orkar och kan. Känner man att det där är supervingligt, vad gör man då? Jo, man tar sin kära stol, sitter på den. Huvud, axlar, knä och tå, knä och tå. Huvud, axlar, knä och tå. Ja, ni fattar. Redo? Sitt ner på stolen. Eller stå upp. 2 gånger kör vi. Ja. Huvud, axlar, knä och tå, knä och tå. Huvud, axlar, ja. Och här får du alltså sjunga på i din egen takt. Och här kan man ju gärna sjunga högt. Och så ser man om grannen kommer att plinga på och undra vad som har hänt. Eller vad det är för någonting. Så huvud, axlar, knä och tå, knä och tå. Och kan du göra den fortare så gör du det. Eller så gör du det jobbigare genom att komma djupare ner varje gång. För ni ser vilken knäböj det blir här nere. Jag ska ner och toucha. Huvud, axlar, knä och tå. Knä och tå. Huvud, axlar, knä och tå. Ja, vi sjunger klart. Gud. Svett. Ser ni? Är ni svettiga också? Ja, annars tar vi i lite till. För nu har vi en sista gång. Så gör vi det ännu lite snabbare. Om det går. På stolen eller stående. Huvud, axlar, knä och tå. Knä och tå.
huvud, axlar, knä och tå, knä och tå. Ja, kom igen nu. Och jag vill att du sträcker upp kroppen emellan och sen kommer djup ner. Når du inte ner till golvet, gör ingenting. Du når så långt du når. Du jobbar i din takt, i ditt tempo. Men när det är 10 sekunder kvar, då kommer jag säga till. För då vill jag att vi jobbar så hårt vi kan. För då är det sista riktigt jobbiga övningen. 10 sekunder, huvud, axlar, knä och tå. Ja, jag vet, jag försvinner ur bild här lite grann. Men vad gör man inte? Snabbare, huvud, axlar, knä och tå, knä och tå. Huvud, kan du? Ah! Tack och lov att det var slut. Svett. Nu borde det bli svettigt där. Och kanske lite flås också. Jättebra, behöver inte vara svårare än så att träna lite kondition. Nu har vi en övning till och det är en av mina favoriter för att sträcka ut och också stärka baksida lår där vi ofta är stela. Och det är strutsgång kallar jag den för. Man är som en liten struts helt enkelt, man stoppar huvudet i sanden. Och det ser ju inte klokt ut, men det är ju det som är lite roligt också. Så här gör du. Flyttar jag lite på stolen. Och så börjar jag här. Fäller fram. Och så går jag ner här med huvudet ner i sanden och raka ben så att det sträcker lite på baksidan. Ta det lite försiktigt och känn efter hur djupt du kan gå. Kan du? Ja, men då är det helt okej att se om du kan dutta i golvet. 2 gånger kör vi. Japp! Och antingen här, huvudsaken att du känner att det sträcker i låret och att du har ganska raka ben. Och så gungar du där lite försiktigt. Upp. Eller kanske når du ännu djupare efter ett tag. Så det är både stretch och styrka här. Eller kanske till och med duttar i med fingertopparna. Så. Och igen. Ja. Tryck ifrån. Långt ner. Ja. En sista. Ja. Piper aldrig, hör ni tro. Jo, nu. En gång till har vi. Känner du baksida lår? Jättebra. Du får en sista chans. Ja. Så försök att ha så raka ben som du kan. Det är lätt hänt att man efter ett tag vill böja på dem. Men försök bara fäll, rulla fram, raka ben. Och så börja gå. Försiktigt. Små steg. Raka ben. Vandra från sida till sida. Eller vandra runt i rummet. Är ni flera i samma rum? Så brukar det sluta med lite skratt när man ser någon annan skutta runt också. Ja. Åh. Tur det är fredag så vi har helg snart. Kom igen. 10 sekunder till. Raka ben. Kom igen. Där. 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 Skaka loss lite grann. Jättefint. Så. Underbart. Då tänkte jag att vi skulle avsluta med att bara sträcka ut och luta bakåt. Sträcka hela framsidan på kroppen. Om det går så titta upp också. Och sen slår du armarna i kors och så rundar du. Så jag kommer upp. Som en blomma slår jag ut här. Och blicken upp om det känns okej. Annars tittar du rakt fram. Och så rundar du och blåser ut. Öppna upp. Andas in. Öppna och runda. Häng med huvudet också. En sista gång. Öppna upp. Gör dig riktigt stor, bred. Luta bak. Och runda. Och krama om dig själv. Ordentligt. För det är du verkligen värd. Jättebra jobbat. Jag har sett det här i mitt vardagsrum. Jag hoppas ni blev sett det också. Ja, och undrar ni lite grann så här, men de här övningarna Sofia, ja, de kör jag ofta på hemmagympan lite ibland. Och sen har jag ju faktiskt kommit med en ny bok där det finns massa hemmagympaövningar. Och så har jag en annan som heter Nystart där det också finns en hel del. Yes, tack för att ni var med och gympa med mig. Nu är det dags att avrunda för idag. Innan vi avslutar så vill jag påminna om morgondagens föreläsning som då är med Torbjörn Åkerstedt som kommer att föreläsa om sömn
och vad som är viktigt att tänka på där och hur stort sömnbehov man har och så vidare. Och konsekvenser av att man kanske sover för mycket eller för lite. Snarare för lite, det är mer vanligt. Men då ses vi igen imorgon klockan 10.00. Och jag önskar er en fortsatt trevlig torsdag. Hej från Stockholm!